Hej, mitt namn är Samuel Nilsson. Kommer ifrån XR från början. I år har jag snöat in på troll och folktro, så jag har lite olika trollbilder. Jag har även längst ner i vänstra hörnet här en bild på grafik från ett spel som jag var med att producera i våras. Oskar, och jag har med mina Freddy Krueger-handskar. Spännande. Vill du berätta lite om hur du är här och gå till? Fingerstallen här är i koppar och bakplattan är i mässing. Sen är det kopparnitar och ett material här som heter fjäderstål som är knivbladen. Så att det är inga knivblad som kan verkligen attackera någon med, utan det är ett väldigt mjukt metall. Och vad fick dig att söka just till UKM? Det var mina föräldrar som tyckte att jag skulle söka hit. Tyckte att jag målade bra. Vill du berätta lite om din konst? Det mesta är väl bara att jag sitter och målar av folk som jag gillar. Och jag bara sitter och gör när jag inte har något att göra, helt enkelt.